skrivtalen utan tiopotens, till exempel du har lärt dig att a upphöjt till negativ exponent är lika med 1 genom a upphöjt till n. Det här är ju mindre än 1 men större än 0. Till exempel vi har 10 upphöjt till negativ 3. Då har vi 1 genom 10 upphöjt till 3 eller 1 genom 1000. Oj. 1000 där. Och det är lika med 0,001. Och det är samma princip vi kommer att använda här. I A, då har vi 1 genom 10, det är 0,1. I B, 1 genom 10 upphöjt till 4, eller 1 genom 10 000, då är det 0,0001. Och här i C, då har vi 1,2 multiplicerat med 1 genom 10 upphöjt till 2. Eller 1,2 multiplicerat med 1 genom hundradel. Så hundradel, så flyttar vi kammatecken till vänster 1, 2. Då har vi 0,012. Och i D har vi gjort redan, där är 8,3 multiplicerat med 0,0001. Det har vi gjort i B. Nu ska vi flytta kommatecken 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Så är det 0,00083.